Välkommen till Micke och... Tack så mycket. Vi ska ut och fara lite. Ja, vi tänkte det. Vi åker... Det är söndag idag och... Vi har besiktning på lördag. Ja. Fredag, lördag... Fredag, lördag. Och starten är på söndag. Ja. Så vi startar om en vecka. Ja. Och jag startar på... Imorgon. Ja, precis. Du ska köra hela vägen ner. Ja. Du, Steve, du är ju välkänd med din kanal All In Travel. Och du är ju känd för att du kör mycket äventyrsresor. Ja. Och nu ska du köra en tävling, Africa Race. Ja. Varför just Africa Race? För att enligt mig så är det ju det gamla rätt. Dakar alltså, och det går ju till Dakar, och det var det man såg på tv när farsan satt och kollade på Eurosport, och det var Dakar, och man såg de här hojarna, och när de körde på bakhjulet där, då bara, det ska jag göra. Så det har ju varit, ja, sen man var jävligt liten i alla fall. Så det, ja, det är därför. Och sen nu när det har, hade det varit kvar i Sydamerika, hade jag nog kunnat tänka mig att köra Dakar med. Men nu när det är Saudiarabien och du bara är ett land, och likadant om man hör från de som har kört, så är det ju ännu dyrare än det här. Mm. Och de är, det är liksom inte den här familjära stämningen, och det är lite otrevligt och lite, man har hört mycket negativt om det. Så därför har jag valt Equalize. Vad har du för målsättning då? På är det själva resan, äventyret, eller har du någon sån här prestationsmål också? Förutom att komma i mål givetvis, för det utgår ju ifrån att du... Ja, första målet är ju att ta sig dit. Andra målet är att sätta den längsta wheelin ståendes på bakhjulet genom Dakar-historien. Det är ju en, vad är han, slovak eller någonting, som har 14 sekunder eller någonting nu i Dakar där. Men jag kommer inte ihåg om man står upp eller om man sitter ner, men han står i alla fall inte på sadeln. Så att det är ju mitt huvudmål. Och sen mål nummer två är att ta sig mål. Och sen tredje är att ta sig hem. Så den längsta wheelin alltså, det är som huvudmålet. Ja. Och det ska vara under en tävlingssträcka också då för oss. Ja. Med helikoptern ovanför. Ja, så det är ju det svåraste liksom. Att ska tajma där också. Att helikoptern ska vara där, och att det ska vara någorlunda körbart, så att jag kan hoppa upp och köra där. Så, Då får du nästan förvarna dem på något vis. För ja, om du inte ligger i täten, för helikoptern följer ju tyvärr inte de här. Det är ju topp 5 som de följer. Jag skrev lite med Alessio igår och har förvarnat han lite där, så se om han kan hjälpa mig någonstans där. För de borde vara intresserade av, för det är ju sådana här klippet när han sätter då 14 sekunder. Det går ju om överallt, hela jävla världen, hela tiden liksom. Det är ju miljontals view på det. Och kan jag ge Equalize något liknande, så är det ju jättebra för dem. Så de borde vara lite intresserade, men ja. Då får ni nästan göra upp det också i någon terräng som passar. Ja, jag tänker Marocko där. De, för jag antar att det är lite som när vi var ner och tränade där, lite de här långa... Saltröknarna eller någonting. Ja, precis. Spännande. Så det hoppas vi på. Ja. För det är också sån här grej som att då kan man ge tillbaka, precis som jag liksom blir inspirerad till hojåkning och åka bakhjul. Och man såg de här, vet du, de knäckte upp den här gamla supertenorina på bakhjulet. Precis. Liksom. Man bara, wow! Och det vill man ju ge tillbaka till de ungarna med, för det kommer ju spara dem till att hålla på med rally. För det är ju, det är inte mycket yngre som kommer in i sporten. Det börjar väl lite nu, är det ju några som har kommit in som är under 40 i alla fall, men... Ja, nej, men tyvärr, det är ju så. Det såg jag ju i Albanien rally som jag kör varje år, jag har kört i många gånger.
Det är ju de flesta, medelåldern är ganska hög, det är 40 år någonting. Men det finns några yngre som har börjat köra. Absolut. Ja, men spännande med wheelen där, för Peter Lundmark var ju en annan som var duktig på att köra på bakhjulet. Ja. Även en del fina klick med honom. Ja, och sen har du tänkt att köra ner och köra hem? Ja, som sagt var, men ett steg i taget. Men det är ju lite där med maratonien att komma igenom där. Men ja, en del säger att det kan vara lite problem och en del säger att det ska gå jättelätt. Så vi får väl se vad som händer där. Alessio trodde att det skulle nog inte vara några större problem. Han har ju kört den många gånger fram och tillbaka. Mm. Men ja, vi får se. Och sen vet man ju inte, jag kanske inte är i skick överhuvudtaget till ens ta mig i mål eller absolut inte ta mig hem, men jag tänker jag åker ju inte på en gång och jag kör inte hem på två dagar heller. Det är ju ändå 675 mil hem, så att det får jag ta den tid det tar liksom. Hur länge har du planerat att vara borta med start från imorgon då? Jag vet inte. Ingen plan. Har de sagt på jobbet? De frågade på jobbet när jag kom tillbaka och då sa jag att först ska vi ta oss dit innan vi kan börja ta oss hem. Så, ja. Du, motorcykeln du har? Ja. Lite snabbt, berätta historien bakom och vad det är för någonting. Det är en KTM 450 Rally Replica. Så den var nere och hämtade i Ungern. Det är Rumäniens Dakarförare som har haft den här innan. Så den har gått två Dakar innan. Sen har jag renoverat det mesta på den i lagerväg och lite sådana här grejer, avgåssystem och det. Så det är ju ungefär rätt så exakt 100 000 i renovering på den. Så det är... Ja, de ska ju gå bra och hålla länge, men de är också jävligt dyra. Ja, det är så. Så vi får väl se. Det är kvalitet. Ja. Har du gjort några ändringar på den? Eller är den helt original i motor och i fjädring och allt sånt där? Ja, fjädringen har en racing justerat till lite och servat den. Och sen motorn har Jesper Fager gått igenom och servat den, bytt kolvringar och koppling och lite såna här grejer. Mm. Annars så är det, allt är original liksom. Kolven är också original? Ja. Två Dakar och en massa andra mil senare? Ja. Fantastiskt. Du, berätta lite grann, vad har du satt på extra? Vad har du bak i, på stänkskärmen där till exempel? Vad har du där? Här har jag en fender bag och där är alla verktyg till hela hojen. Okej. Okay. Så det är de verktygen som allting har servats och stuvats med. För jag använder nästan alltid bara KTMs originalväska, det man får med till hojen. För det är det som behövs till hojen. Så, och sen har man kompletterat med några taks och några insekter som kommer liksom. Så då bara lägger man i den biten, så att det ska vara allting där i. Mm. Och sen har du första hjälpen fram i tornet? Ja, fram i tornet här har första hjälpen här i. Och sen har jag även med det här som organisationen kräver då med ja, bengaliska eldar och glow in the dark stick och ja, sminkspegel och sådana där grejer som ska vara med. Kläder, har du något extra sånt med dig? Nej. Jag kör på ett Climb Dakar ställ. Mm. Byxor. Och sen jacka och sen kör jag, det kör jag nog i Marocko. Får vi se lite med värmen och blir det för varmt med det, då hoppar jag på skott. Så du kör på skott, crosskläder. Okej, okay, kör vi tröja helt enkelt. Ja. För nu går ju starten i oktober istället för i vanliga fall januari. Ja. Så vi spekulerar i om det kommer bli ordentligt varmt. Jag var nere i Marocko förra veckan och hade 36 grader. Så jag kan tänka mig hur det är i Mauritanien, Senegal, i oktober.
Det finns risk att vi kommer upp på 40 grader varmt. Så det blir spännande. Ja, jag var ju inne och kollade på några sidor där och de gav ju mig, ja men det är fan, det blir rätt kallt där. Sen när du sa det, vad fan, och gick in och kollade igen. Ja, då var det ju helt, då hade ju typ allting stigit 20 grader där, så att ja. Men då har jag har ju dubbla uppsättningar för både normalt och jävligt varmt, så det ska funka på båda. Spännande. Service annars, du kör utan service. Du är din egen mekaniker, eller hur? Du kör det här Malmotor som vi alla svenskar gör. Vad har du med dig i lådan? Reservmotor? Jag vill egentligen med mig bara massa skit där i. Bara för att försöka fylla upp den lite. Det som är något att ha som jag har med mig, det är väl extra rodbokhållaren där. Och sen har jag med knappen till att styra elektroniken, någon gasvaj, lite kopplingshandtag och en uppsättning originalverktyg till. Sen driv och kedja, oljefilter, det är väl det jag har med mig där. Ja. För jag kan ju inte skruva, så att det är ingen mening med att ha med sig en massa grejer då, för jag kan inte göra någonting åt det. Du får se till att hålla det på hjulen helt enkelt. Ja. Du har den vanligaste, nu kanske den inte är det längre, men det är en av de vanligaste hojarna som används i alla fall, så det finns ju gott om andra som har reservdelar med sig. Ja. Nej, man får, det blir som det blir. Håller det så håller det, går det sönder så går det sönder. Jag tänkte att jag skulle ta med en flaska Jack Daniel, så då är det ju skitsamma liksom vad som händer. Vi är ju party ändå. Perfekt. Får smuggla in någon då, för alkohol är inte tillåtet i Mauritanien. Du, däcken du har på? Ja. Landsvägsdäck? Det är på gamla 50-50 däck som jag har snott både fälgar och däck utav polaren. Det står en slaktad 690 där, så de passar fram och tillbaka där. Så vi slängt på dem så de blir transporthjul ner då till Monaco. Och sen slänger de i bussen och sen åker det på Michelin Desert med Michelin most där i. Du kör med oss under rallyt i alla fall. Ja. Hur många uppsättningar däck har du med dig? Jag har de som ska på och sen ett extra på. Spännande. Så får vi se om de håller eller inte. Och annars får man väl leta och gå och hämta oss toppförarna när de har kört någon dag på. Ja, så resonerar jag också. Det kommer alltid finnas däck. Ja. Mat då? Hur har du tänkt där? Det har Altmeals varit med och sponsrat, så jag fick en hel låda, så min bo- och leva-låda, den är ju mer än hälften full med mjukkonserver. Perfekt. Så det kommer inte gå någon nöd på mig. Då kommer vi jag ska i en burk med fiskbullar där med till att fira med sen, om man nu kommer i mål i Dakar. Perfekt. Jag ska också ta med lite svensk mat, lite. Så att man, det ska bli kul. Men då kan vi andra svenskar, vi kan gå och kanske kan sponsra oss också med någon mat ibland. Jajamän, det är foodtruck mot oss med. kall konserv. Ja. Något annat som du har tänkt på som du känner dig väl förberedd? Nej. Du är i form och du är liksom pigg, glad. Ja, pigg, glad och i form. Som sagt, jag har ju Cross Fitness där som har försökt att få mig i form. Och han har inte tjatat jättemånga gånger att jag ska komma och träna. Jag har inte riktigt hunnit ens. För att det är ju så dyrt det här, så att jag måste ju jobba dygnet runt för att ha råd och köra. Och då blir det liksom inte träningen. Sen när jag är ute och jag har tränat han en del i hojåkning istället, och när jag märker hur de här elittränarna börjar plåsa när vi bara kommer ut på grusvägen, då tänker jag att det kanske inte är det jag ser håller på med. Det är bättre att ta en cig istället och få plåset på det sättet. Jag tycker vi pratar inte kostnader, va? Utan vi betalar och så det kostar och så
glömmer det, så förtränger det sen. För det kostar ungefär som en bättre begagnad bil, helt enkelt, att köra det här rallyt. Ja. Tyvärr. Det får vara mycket bättre begagnade, för bilarna jag åker i, de kostar 5000. För mig är det kostade en superbil. En, ja, det kostar som en ny Golf. Ja, det har varit bra steg. Det ska bli jättekul att vara med. Det ska bli jätteroligt. Och den där wheelien ser vi fram emot. Gör ingen dump bara så att det riskerar något för den här jäkla wheelien skull. Nej, det är, men det är så allt för publiken. Jag är inte där för att vinna, utan jag är där för publiken. Ja, det är bra. Ja, vad... Hur många, vad, vilken i ordningen är det igång du ska köra både Dakar och Ecovace? Jag har kört riktiga Dakar, om man säger så, en gång i Sydamerika, och sen blir det fjärde gången jag kör Africa Race. Ja. Och jag har ju samma motivation, eller samma argument som dig då, att jag är liksom inte ute efter ära och berömmelse, utan jag är ute efter för att ha det så roligt som möjligt och köra så bra rally som möjligt. Och för mig så finns det inget bättre än Africa Race. Det är en trevlig organisation, fantastisk miljö och så en seriös utmaning. Det är precis som Dakar, fastän det är, ja, inte lika välkänt. Nej. Och så målgången i Dakar är också väldigt häftig genom Mauritania och allt. Men vad skillnaden på Dakar och Ecorace? Nu är det ju Sydamerika och Afrika, det gör ju skillnad där med, men det måste ju ändå varit fint att köra i Sydamerika. Ja, jättehäftigt. Jag uppskattar verkligen över Anderna och Patagonien och allting. Det är såna här ställen som är svårt att komma till annars. Så jag uppskattar det verkligen, absolut. Men det året du körde, gick det i ett land då eller gick det i flera länder då? Gick i Argentina och Peru. Ja. Men det är också som att man vill ju, det ska gå genom flera länder. Precis. Man ska inte vara i ett land, det ska gå genom flera länder. Och sen gillar jag det här när man kör från A till B, när man inte kör ropar. Ja. Utan man startar i en stad eller ett samhälle och så korsar man en berg eller korsar man en öken och så är man i en annan stad eller annan miljö. Det tycker jag är häftigt. Det blir väl två loopar nu i Mauritanien, men ja. Det är väl också för då får vi ihop mycket sand och... Och sen är det också att serviceteamen har svårt. Det finns bara en asfalterad väg i Mauritanien. Okej. Okay. Så det är väldigt svårt för dem att inte köra loopar, för då kan inte serviceteamen komma fram och så vidare. Nej, precis. Så det är därför också. Och vad åker du på för hoj? Du, jag kör en KTM 500 EXC, alltså en helt vanlig endurohoj som jag har byggt om. Och den är nästan ny i alla fall, jag har ju kört 40 timmar på den. Så den är som ny. Vad är det, en 16 eller nej, 17? Nej, en 18. 18? Japp. Men du har satt i kit på den? Ja, precis. Ja. Det finns ju ingen kit på dem egentligen. Nej. Men nu... Det var onödigt, för jag försökte kicka igång den, men den är ju nästan stum, den här 500, det är bra komp i den. Men, ja. Ja, nu sitter den där i alla fall. Så det har jag gjort, jag har utökat oljemängden lite grann. Jag har en större, nu syns inte det här givetvis, men jag har en större kopplingskåpa, sen ska vi bara få dess liter till. Och sen har jag en Twin Air oljekylare på. Ja, precis. Ja, jag har gjort en hel del ändringar på. Ja, du kör urinfjädring på han. Ja, precis. Fantastiskt roligt. Så urins har hjälpt mig med... de servar åt mig och de ställer in och fått fantastiskt service av dem. Så jag kör med den senaste urin Flow DV bak. Och så en TTX 48. Millimeters framgaffel. Och ja, jag har lagt in mycket tid på att ställa in fjädringen. För min erfarenhet är att rätt inställd fjädring sparar enormt mycket energi. Är lite för hård, lite
hojen inte är balanserad. Det blir så otroligt jobbigt att köra. Ja. Och då orkar det i ett par timmar, men då orkar inte 8 timmar om dagen. Nej. Så det är där jag har lagt mest fokus på, att jag får den precis som jag vill. Och nu tycker jag att den går riktigt bra här hemma. Jag har ju tyvärr inte provat den i öppen dag. Men hemma på grusvägar och på steniga vägar så... Ja, fantastiskt fint. Och sen tornet var... Vad är det? Ja, det vet jag inte hur det uttalas, men det är ett Rade Garage. Ja. Och det är ett kolfibertorn. Det är många som använder den här och det verkar fungera. Och så är det 2 stycken LED-lampor fram. Och sen är det andra övrig utrustning då. Och det här tornet är vägen inte många kilo, utan jag har försökt hålla hojen superlätt. Så det är nästan som en enduro-hoj som jag har liksom förbättrat lite grann med annan styrkrona och stor hjulaxel fram. Och styrdämpare för att den ska bli stabilare då, för de här endurohojarna är ju lite fladdriga, de är väldigt lätta och de är instabila. Ja. För att de ska svänga lätt. Så det har jag försökt att få bort då. Och sen framtanken? 17 liters enhets framtank och sen har jag en 5 liters Rebel X baktank. Så totalen blir 22 liter. 22 liter och jag har 33 liter i min. Men den här drar betydligt mer. Den drar, alltså. Ja precis. Jag har inte hunnit testa redigt hur vad man ligger på för liter milen på den, men... liter får du nog räkna med där nere. Ja, man får nog göra det. Och på 500 så klarar du dig på en halv liter. Ja, inte där nere och inte när man gasar lite grann, men inte långt ifrån. Nej. Dessutom så är den här väldigt bra för jag kan spara bensin. Om jag märker att jag den går lite, att jag börjar få slut. Och då är det som du säger, den går att köra på en halv liter om man kör försiktigt. Så då går det alltid att kompensera upp lite grann. Och vad har du med dig och hur har du satt dig? Vadå? Väskorna. Ja du, jag har alldeles för mycket grejer med mig. Det är liksom Skalman. Jag har med verktyg, ombyteskläder, alltså vindjacka, vindbyxor. Extra glasögon, för när man kör på dagen så vill jag ju ha spegelglas, och sen när vi eftersläntare kommer in sent så är det oftast, eller kan vara mörkt, så då vill jag ha ett par klarglas. Jag har med mig extra handskar, jag har första hjälpen kit, bränslepump här med en extra injektor, verktyg. Och så har jag med den här kitet som man måste ha med mig, som du sa, med bengaliska eldar och allt sånt där. Nej, men jag kör fullpackad. Ja, det är ju inte fel, särskilt inte med bränslepump och injektor. För får vi sådana problem som vi hade när vi var nere och tränade i Marocko, precis. Då blir det inte roligt när du får skit i soppan och det bara sputtar och fräser. Vi bytte ju på min injektor. Ja, nästan varje dag. Ja. Men nu har jag lite extra filter också. Jag har ett 10 mikrons snöskoterfilter. Sen har jag ett annat 10 mikrons filter. Sen har jag filtret i tanken jag tagit bort. Och sen har jag det lilla 20 mikrons filtret innan injektorn också. Så det sitter 3 filter innan. Så jag har gjort vad jag kunnat. Ja. Och skulle det som sagt vara... Så har jag en injektor med mig också. Och har man bytt några gånger så det tar inte så lång tid. Ja, där har jag en liten fördel att jag vet inte hur man byter. Så jag behöver inte ha med mig någon. Det är 2 skruvar. Men jag vet inte om det kommer åt där. Nej, jag vet inte ens var det sitter. Så. Men fan, man har ju kört så många mil med loppar på stiftet på moppen så att man lär sig hur det fungerar. För det går ungefär samma. Och ni som kör EU-moppen, ni vet inte hur det funkar. Men... Förr i tiden då, det blir ungefär samma när jäktorn är ensatt med skit. Man kör till stötdammar, ja. Istället för att byta. Sen har jag en mockasadel, jag tycker det ser lite retro och lite sån här klassiskt Dakar ut. Ja. Och så har jag en framskärm med ventilation till kylaren, jag har andra kylarskydd. Bojesen, vattenpump. Samkoslangar. Ja, lite allt möjligt. Och vad kommer du åka på däck?
Ja, jag kör samma däck som vi kör ner i mot Avengers när vi var nere och tränade. Ja. Mitas Xenon 2. Mm. Som sitter då på mina KTM 660 rallyfälgar. Och de där fälgarna, jag vet inte hur många Dakar och många tävlingar man har gått, men det är enormt mycket, men de är helt outslitliga. Hoppas jag, i alla fall. Men det är på väg, eller vad fan heter det nu igen? Det är det. Ja, det är det. Ja. Mm. Så jag kör med Mita C02, en riktigt grovt däck med Michelin Desert Moss. Och fram kör jag Michelin Enduro med Michelin Moss. Kör du dubbla tuber med moss, med klitet? Ja, jag kör i extra där. Ja, precis. Mm. Om det behövs eller inte, det vet jag inte. Så ser den ut. Annars är den original styr och... Vet du vad den väger? Ja, 144. Och... Ser alla på ungefär 24 kilo ungefär. Ja, och den här ligger på 150-160 kilo, men det tror jag är tom. Ja, okej. Okay. Den hade jag 5 liter bensin i, så den är 140 tom då. Mm. Så det skiljer väl ungefär mellan 15 och 20 kilo bara. Ja. Får vi se. Nej, det går väl knappt att komma ner mindre än den här. Nej, jag har svårt att se. Jag har försökt att spara in på verkligen allting för att få den så lätt som möjligt. Ja. Så lättare än så här är nog svårt. Det är väl sen... När de kommer med elektrisk rodbok så hade man ju kunnat banta ner tornet, och det är ännu mer när du har allting i den. Det var nog banta ett kilo då. Ja. Men FKV kör än så länge med papper. Ja. Inget alternativ, finns ingen PDF-alternativ. Och det tycker jag... Ja. Man ska i alla fall få välja vad man vill köra med, för det, jag tycker alltid det ska finnas papper, om inte bara papper egentligen. Då vet man att det fungerar. Ja. Jag körde i Albanien nu, så var det en kille som kom med sin padda, och det ser ju fantastiskt lätt ut, det är bara en liten, det väger ju inte många gram. Och han berömde den där, och sen dag 3 så stod han efter vägkanten. Och så följde han efter mig sen givetvis, när jag passerade. Och så följde han efter mig hela vägen till mål. Och då hade det ju mycket riktigt. Han hade ju slocknat. Ja. Och då kan han ju inte göra någonting. Nej, här även om elen går, då kan du snurra manuellt. Och om du kraschar hela jävlarna, då kan du ta ut rodboken. Och sen får du dra upp en lapp och titta på noterna liksom. Och även om du skulle dränka den och bli helt dyngsur, så att är man väldigt försiktig så kan man ju dra upp den och försöka taka och läsa vidare. Så att, Skulle det krångla så skulle man ju ändå följa efter någon annan ändå. Ja. Men ja, man tar sig fram med då liksom. Ja. Ja, det enda är väl om man brinner upp då. Precis. Men som sagt, det, förhoppningsvis så går det att följa efter andra, men sen är det ju... Man har ju fått lära sig den hårda vägen att när det kommer någon bakifrån så in i helvete, om att den där hänger jag på, han vet vad han ska. Precis. Och sen om man har hängt på med en fransman, så vet vad det är, så stannar han, så bara, why don't we? Jag vet inte, jag följer efter dig, för jag har tappat bort mig för länge sedan. Jag brukar alltså börja med att de saktar in och så börjar de titta sig omkring, ja. Och då vet man, ah nej, han har ingen aning om att han är någonstans. Nej, och han tänker, ja, jag är på rätt spår. Han följer efter, annars hade han ju svängt om. Så. Ja, det mindfuckar ju en så mycket i rallyna när man kör och liksom man kommer ifatt någon eller någon kör ifrån en liksom. Det blir så lätt att man koncentrerar sig på den framför och glömmer och kollar på rodboken liksom. Nej, men vi ska svänga här. Precis. Och den andra blåser på. Det är jättesvårt. Och likadant om man ligger först och man svänger av rätt och den andra fortsätter. Ja, men gjorde jag rätt nu eller var det längre fram? Det var vänster, du vet. Det blir så här man... Precis. Ja. Så jag har kommit på att man ska lita på de andra när de har rätt och inte
inte lita på sig själv om man själv har rätt. Det är klockrent, framklart. Ja. Ja. Vad tror du blir hårdast i, ja, på Eco-race? För mig personligen så vet jag vad som kommer vara hårdast. Och det är ju att jag är så himla lat av mig. Så jag vet ju på morgonen när man ska upp klockan 4:30 eller 5. Det är mörkt och det är kallt. Jag kliver upp i den här sovsäcken. Men sen när man väl kommit upp och kommer på hojen, då brukar det lösa sig. Men, den psykiska inställningen klockan 4:30 på morgonen, den kämpar jag mest med. Annars så, för mig i alla fall och för de flesta andra tror jag också, det gäller att hålla sig på hjulen, att man inte skadar sig. Ja. När man gör den där skitvurpan och någonting blir skadat på motorcykeln och man får skruva, man har ont någonstans, man har ont i någon knä, ont i någon axel, och sen är det 10 dagar kvar att köra. Och så vet man att man ska åka med den där smärtan i 10 dagar eller något sånt där. Det. Så jag försöker alltid ta det jättelugnt genom Marocko, och så allting avgörs när man kommer till Mauritanien sen. Ja. Att man förlorar 10 minuter eller en kvart i Marocko, det spelar ingen större roll. För när man kommer ner till Mauritanien så är det timmar eller att det inte kommer i mål som gäller. Det är min erfarenhet. När man har kört så, jag har ju kört en veckas race på 200 mil sådär, och då kan man ju känna på vissa ställen att, eller ja, fan, de första gången när man har gjort allting fel, då blir det ju efter första dagen är ju händerna bara blodblåser och röven är bara stort så och allting sådär. Men när man har lärt sig lite där, men ändå, de sista dagarna måste det vara liksom att det är knäskyddet, det har gjort håll där och det nästan blöder lite och sådana här grejer. Ja, man åker ju inte ner med några nya grejer. Gamla använda stövlar, välanvända knäskydd som du vet fungerar, samma med handskar, kör med gummi eller skumhandtag. Tar ett tag att vänja sig vid, men ja, det är minsta lilla detalj liksom i utrustningen som sitter fel, blir ju väldigt jobbig efter så lång tid. Ja. Så är det. Ja, då har vi mer. Vad är din målsättning? Jag har kommit 2 en gång i plus 450-klassen och jag har kommit 3 2 gånger i plus 450-klassen. Så jag hoppas att jag kan komma 1 i plus 450-klassen. Det är min målsättning. Och du kör ju också Mally motorklassen utan service. Ja, precis. Kom här tjejer, kom. Och Lägg. Där är ju vi en egen klass som som tävlar mot varandra där i med. Vad tror du, vet du om några andra snabba förare där i? Ja, men alla svenskar är ju snabba. Så Anders Berglund, han har ju kört många gånger. Ja. Så han är ju rutinerad. Jocke Hultqvist vet vi är snabb. Daniel är också snabb och du är ju jättesnabb. Så nej, det men vi är ju 5 svenskar i Mally Moto, så det vore ju jätteroligt ifall någon av oss lyckades vinna. Det är ju speciellt. Vi får göra som de stora teamen sen på slutet, så får vi ta och blocka de andra och skita i tankningen och öppna spår. Och precis, kör lite teamorder. Nej, det är som sagt att komma i mål, det är grejen för mig. Så sen vad det blir på för placering, det spelar ingen roll. Nej. Sen vet man ju när man kommer ner där att det blir race. Det är en tävling liksom. Ja. Ja, men jag kommer ju inte riskera något. Om jag märker att att det finns någon fler i plus 450-klassen då som är jättesnabba, så kommer ju inte jag att
göra något dumdristigt för att köra ikapp det, utan jag kommer att försöka köra i mitt tempo och försöka hålla mig säker. Försöka i alla fall. Hur mycket har du tränat och det innan? Ja, men i år, konditionsmässigt så är det ingen fara, för jag springer en hel del, det tycker jag är roligt. Men jag känner ju att krämporna börjar komma. Det är knän och det är handleder och det är fotleder. Och jag har kört för lite gym i år. Men konditionsmässigt så är jag med. Och sen har jag kört betydligt mer motorcykel i år än vad jag brukar göra. Så det känner jag också. Att det känns... Jag kör avslappnat. Mm. Så jag sparar en del energi där genom att ha kört mycket motorcykel. Precis. Det är min teori med att man hoj, det är melodin. Sen är det ju när man är på toppnivå där och springa och allt möjligt sånt där är ju kanonbra och lite kondition och sånt där. Men har man inte hojåkningen, man märker ju på det med kompisarna som är liksom fan elittränare när de börjar och flåsa liksom, ja, när du bara kommer ut på grusvägen. Att, för de spänner sig ja, så mycket va? Att hojåkningen och tekniken på den, det gör ju, och sen när man är lat med då lär man sig tekniken bättre, för att då slipper man om man låter hojen arbeta hela tiden liksom. Jag puttar aldrig hojen utan jag låter den jobba med växel i liksom. Och låta hojen arbeta hela tiden med att man ska putta och slita och dra och greja i saker och ting. Nej, det ska bli jävligt intressant det här. Ja, det ska bli kul. Så nu ska vi lasta upp allting och så kommer Wikström. Eller du känner inte Wikström. Ja. Så då ska vi in med grejerna i en gamla bulgarbussen för 5000 kronor och sen ska den gå ner till Monaco med släpkärra efter, så det är... En gammal släpkärra också. Ja. Här är det ett snyggt ekipage. Förhoppningsvis så är det ingen som kommer tro på vad det är i bilarna. Nej, precis. Däremot polisen kommer ju stanna där jävla ekipaget undan. Vem i helvete att det är dina motorcyklar i alla fall, så Wikström man får väl att göra. Men tack för det Wikström, det kommer bli roligt för. Han kommer bli stoppad direkt när han kör av tysk färja. Scheisse! Ja. Nej. Det var väl det om dig. Ja. Gilla, likea, dela, prenumerera och följ dig på... Ja, jag kommer inte ihåg vad den heter. Jag tror den heter Henrik Ram, Monaco till Dakar på Facebook. Ja. Du kanske är värd att lägga upp en länk. Precis. Och sen kollar ni på Africa Eco Race. Där sänder de ju på YouTube, Facebook, Instagram varje dag. Så kolla där. Och på Lin Travel kan ni kolla där med. Jag tror dessutom att de ska sända ifrån Malimoto och så. Varje dag. Ja, eller på stommen. Malimoto och lastbilen. Det hoppas jag. Så det får vi försöka hålla oss framme. Ja, för dela, gilla, dela. För det hjälper oss och det blir mer publicitet och det blir bättre för sponsorerna och mer för oss. Och hela världen blir bara jättemycket bättre om man trycker på den där gilla-klappen. Det är mycket roligare. Ja, tack så mycket. Tack! Tjena.